Amsterdam, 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 Amsterdam. Amsterdam. Amsterdam, Amsterdam, Amsterdam. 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 Amsterdam, Amsterdam. Oui, oui. What is your name? My name is Khan. Where are you from? I am from Sweden. What are you doing in Sweden? I live in Sweden, Fort Worth. Say I appreciate it. I am not shooting. Say I appreciate it. I appreciate him. I appreciate it. I appreciate him. I appreciate it. I appreciate it. Ito yung dapat pamigil, digada pamigil. Kung ako sa imi, kung tukalat migil. Vill du ha tid? Nej tack. Vill du ha tid, varsågod. Det finns ingenting här. Det räcker. Ska jag lägga den här videon i YouTube? Nej, tyvärr. Varför? För att du måste betala först. Hur mycket? Jag vet inte, kanske 100 wani. 100 afghani? Ja. Okej, jag betalar dig 100 afghani. Du kan betala Deal. 200. Det är bra. Deal. Där kan det hända. Vad säger du om vad vill du kompis? Vill du kompis hälsa till Hamid? Jag har 4 packet öl, det vet jag. Säg till honom det kostar 150 kronor, han är min kompis. Och jag har en cigarett också. Hälsa till honom, kom och köpa den. Okej, det är bra. Ja, men han kommer, jävla honom, han kommer direkt till ringen. Har han inte hämtat något present till mig? Nej, han sa jag vill gärna träffa honom, den här kompisen. Så min kompis är i skolan, han är inte hemma. När han kommer, jag ska säga till honom, han ska komma på kvällen eller på dagen. Tack så mycket. Säg hej då till kameran. Ja, bye bye. Hälsa till den här kompisen också. Okej, hej då. Bye bye, puss puss.